Men hallå där! Henrik på Proffsmagasinet här. Schneider, de har ju ett väldigt stort elsortiment, men de har lite andra grejer också. En av dem är den här arbetslampan. Det här är en arbetslampa på 30 watt. Du kan använda den inomhus eller utomhus. På baksidan så har du ett justerbart ställ så att du kan få till rätt lutning. Och framförallt så har du den här remmen som gör att du kan hänga upp den eller montera lampan där du ska jobba. Den har gummibeklädd ram så den är lite stödtålig. Den har ett extra eluttag och den har upplyst strömknapp som gör att du kan hitta den i mörkret. Vi syns!